Nu blir jag ännu mer frustrerad, för jag är fortfarande ute på min lilla promenad här. Och det blir ju ett tredje eller fjärde klipp nu. Jag vill bara säga att jag tycker om er alla. Jag vet att vi ska vara snälla, rara. Dela gärna mer av en bild. Även om du ligger i sängen och är sjuk, mår dåligt, sitter på ett jobb eller vad som helst, ta en liten bild. En liten in the now moment. Nu vet du din tidslinje, okej. Vi ses och hörs alldeles strax. Trots att jag har raderat massor så vill den inte att jag ska filma. Det är fullt lagringsutrymme fast jag har raderat jättemycket. Okej, jag får kolla upp det här lite mer. Jag fortsätter min djupa snövandring. In my walk and talk. It's really deep snow here. And I'm happy. It's my exercise for this day. And the dry cleaner, nej vad heter det, dammsugare, jag har glömt bort, vacuum cleaner was my first exercise, and then a pause with videos, and learn, fill my brain with interesting stuff. Okej, ha det så bra, krama på er alla, vi hörs och syns sen i min lilla smoothie-film. Hej då! Kram från Bibish. Djuren i naturen. Ja, hej då!